Du lyssnar på boken Axel, skriven av Bo Karpelan och inläst av Tobias Siliakus. 15 januari 1868. Axel står i den alltför stora vadmalsrocken, framåtlutad, som om den iskalla jorden drog honom till sig. Eller är det den hopkurade kvinnan där i snön som vill säga honom någonting? Ropa till honom med sin öppna mun, in i vars svärta snöflingor söker sig som insekter. Han står med utstickande armar och händerna gömda, som hade han inga händer alls. Himlen är så låg att den nästan berör jorden med sina malm. En isande vind driver människorna söderut i hunger och rädsla. Den döda kvinnan ligger med halvslutna ögon, i sin knutna hand repet i pulkan, där två filtbylten ligger tysta.